Dual D Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen. Det här är Mad Max och vi börjar där vi avslutade sist. Vi har precis sprängt upp en bas. Ja, nu ska vi hitta den mystiska vandraren. Så jag och Whippet tar och... Tyst Whippet, jag håller på att tala här. Alltså du ska alltid avbryta. Den mystiska vandraren. Han har ingenstans att gå för han har kommit fram till slutet. Månen färgar alla skuggor grå och han är ensam kvar där ute. Kan hallå, ursäkta. Whippet, tyst. Whippet, jaha, jag kunde köra. Ja, fast inte så långt. Alltså Whippet, du vad du babblar. Okej, där kommer jag inte upp. Vi backar ut lite. Hur var det jag gick ut då? Jag håller in i. Hörru, Whippet. Är jag dum eller? Är jag dum på riktigt? Whippet, har du låst dörrarna? Jag är trött jag blir på dig. Alltså jag är säker på att det är. Jag är så säker. Jag är så säker. Nu ska vi se. Settings please. Controller, key mapping please. Vehicles please. Exit vehicle, R. Rum på. Vi säger att det var Whippet som hade låst dörren där. Tack så mycket Whippet. Nu fick du med att verka löjlig. Dumpa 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 dumpa. Gud vad han borde raka sig. Upp. Pampada. Ta-ta-ta-ta-ta-da. Gud vad han springer. Kan han springa snabbt? Nu där. Åh, kom igen. Där har vi vandraren. Nordman. Hallå. Nordman. Kom hit nu. Kan inte du möta upp mig din late fan? Jag är tvungen att springa hela vägen till dig. Där du står i ditt jävla ljuscirkel. Ja, där är jag faktiskt. Shifter of sands. Bla bla bla. Ja, har du... Kan du... Ja, men alltså om du... kan jag liksom skippa till något vettigt? Jag får levela upp. För trevligt. Scrap and looting. Water. Judgment. Legend level. More health from food. Ability to take more damage. Ja, det behöver jag. Ability to use melee weapon long before it breaks. Ability to recruit ammo. Fury mode. More damage using melee weapon. Less fuel while driving. Det låter ju bra. Och sen då så tar vi vatten. Confirm. Tack så mycket Nordman. Nu vet jag inte riktigt vad som hände där. Men Nordman har gjort något med oss i alla fall. Och Max, han är alldeles till sig. Han är lite trött. Raka dig. Max. Jaha, jag var tvungen att trycka på en knapp. Tack för den då. Return to Whippet. Okej, det kör vi på. Griffa heter han tydligen. Earn tokens by completing challenges. Okej. Där har vi en massa bilar. Wait for me. That's trouble. That's trouble. I know you are trouble before you walked in. Men vad fan? He hasn't. Whippet. Bla bla bla. Whippet, kom hit. Du ska inte ta bettan så där bara. Any trouble? I saw bad guys, sneaking, spying, wanting to steal her away from us. I had to take her somewhere safe. No time to waste then. We've a car to build. Yes. Yeah, baby. Yes, we do. Antar att vi ska åt det här hållet. We've done righteous work, Saint. We have what we need to install the nitrous boost. Ja, då ska vi hit och vi ska hem. Woo! Whoops. Ska vi se, just the garage. Ja, men det borde ju vara här, eller hur? Om inte jag är helt gammal och senil. Whoopsy popsy. Akta berget nu. Att Whippet håller sig kvar, det är ju helt otroligt. Han ramlar in i förarhytten, håller jag på att säga. Ganska brutalt av den här bilen att kunna köra rätt in i en sanddyn sådär och liksom klättra upp för den. Så
tur att jag kör så jävla proffs, tänkte jag precis säga. Men det kan man ju tydligt säga att jag inte gjorde. Okej, Whippet, installera den här nu då. Escape garage. Okej. Okay. Ah, just det, vi gör så. Give me mind boost boost. Då har vi en ny där. Dupp. Boost, yes, yes. Köp boost, ja. Tack så mycket för boost. Ja, yeah, okej. Okay. Så. Q-exit. Finns det annat vi kan göra, liksom? Kan vi installera en armor? Nej, det kunde vi inte. Okej, då får vi samla delar helt enkelt. Så. Archer, done yet? Oh, yes, yes. Nitro installed. Now, let's baptize her. And kom nu, Whippet. Holy sled, I know just the place. Nu ska vi alltså åka och testa nitron. Som vi har installerat. En liten speed boost helt enkelt. Är det skift? Vi säger att det är skift. Det är skift! Boost space, okej. Okay. Hambrons var skift. Yeah! Thank you! Kan jag få panga något nu? Där har vi... Hej, hej! Fixa där uppe så tar jag... Oj, jävlar. Däcket, please. Ajajaj. Där var jag lite seg trots slow motion. Sikta är som ett gammalt hår. Ska du... Oj, fel knapp. Åh, oh, där fick du. Perfect parry. Smaka på den där, ditt gamla hår. Ja, men så kommer du här. Boom, shakalak, mother trucka. Continue, okej. Thank you. That's the last of them. We really should get back to my sanctum. Ska vi tillbaka till dig nu igen, Whippet? Du får vänta lite, jag tänkte så här bara för att jag är jag. Och det är en stor jävla klippa där. Kan jag köra bilen? Nej, vad tråkigt. Oj, stod lite nära. Jag skulle vilja köra den och köra ut den för stupet, men det fick man inte. Hepp. Okay, Whippet, back to your place. Vom, vom. Titta, det var lite skit. Wait here. Ja, vad ska han göra, liksom? E-tokolett. Jag tyckte det stod crap först, men det stod ju faktiskt scrap. Okej, Whippet, nu kör vi. Och boost! Wow, aj, buff! Ja, det gick fint. Inte riktigt meningen, men ja. Och boost! Det är tur att Whippet har så starka händer. Fingrar, så han kan hålla sig fast. Varför ska jag tillbaka hit igen? Fram och tillbaks, häppa det, häppa det. Ja, okej, Whippet. Vad är planen? Vad du stönar. Inte måla nu, Whippet. Vad har du för plan? Du har ju ingen plan, Whippet. Du, vad du ser ut. Say, oh, say, come and see. Ja? Come and see, oh, say. Yes, she's... With these hands. And the blessings of the sacred solenoid, she's come to life. My sweet angel, come back. Du mår inte riktigt bra. Det är tydligt där, Whippet. What did I tell you? V8, not V6. Yeah, exactly. 8 is the magic number. Jaha, vi ska ha en bättre motor också. We're gonna land a big chief, a bona fide bad boy. Huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling, nobody can touch you on the blacktop pay your night. Gör det inte ont att ha den där liksom skiftnyckeln mellan benen? Jag tänker att den slår till familjejuvelerna, hitan och ditan. Gastown. Let's go there. No, wait, you can't just go to Gastown. We need armor on my angel for that. Okej, vi behöver armor. Yes, yeah, it'll take a long time, so I'd probably need to get a couple of... Det där är inte så bra. Get in the car, vi måste fly. Let's go, get in the car, come on.
Whippet, hoppa upp nu. Vi måste köra. Yeah. Whoops. Och därför inte jag kör själv alltså. Gud vad det sprängs då. Vad är det som sprängs liksom? Jag förstår första flaskan, men sen bara sprängs det väldigt omotiverat. Kom igen nu. Yeah, baby. Pluff. Ja, jag går. Måste ju närmare honom för att kunna skjuta, känns som. Jaha. Det fick jag inte göra, nej. Ja, där står du och slafsar med knivar. Det där var väl väldigt onödigt. Nu blev ju Whippet jätteledsen. Vart tog hunden vägen då? Vart är Rocky? Humans pekar där igen. Vad trött jag blir. Jesus, of the great white. We can make a deal. Trust they don't kill us. Doesn't sound safe. Det blir inget deal. Vad är detta då? Det där ser inte så bra ut. Någon typ av ballong. What is this place? This part of the Great White is Cheat's territory. Like everywhere else in this. Kan vi liksom bara? It's been overrun by Scrotus. War boy camps and patrols are everywhere. Ja, jag vill ju slåss lite. Där har vi något runt. Jaha, det är en sån där då. Tar vi bort den. Whippet, tar du och en snäll pojke och koppla... Nähä. Eller koppla fast dig, Whippet. Whippet. Så, okej, okay, det är jag som tryckte fel knapp helt enkelt. Så kan det gå. Nu ska vi se om jag lyckas med ballongen då. Whoops. Oj, de blev upprörda på mig. Jag vill bara testa och se om det går att skjuta på ballongen. Du siktar där och sen skjuter du där. Hepp. Jag tror att jag trattar den vägen nu då. Nu börjar det bli mörkt. Jag såg ju två trattar på radarn. Jag vill ju slåss. Gud vad det ryker överallt då. Bomb. Inga problem, Whippet, det fixar du. Örn. Jaha, det är en sån där lookout point. Jag tänker så här bara, att den där snipern är jättedum. Där gick snipern åt helvete. Kan jag få hans vapen? Vänta, där är min bil. Måste jag uppgradera harpunen för det? Nej. Oj! Det fastnade en farbror där. Hej farbror! Där flög farbror. Oj, där är nog mer. De verkar vara jätteupprörda på mig nu. Där fick jag en dörr. Hopp.
Nej, inte krocka. Försök inte fly undan nu, säger du, Bosse. Gillar inte när folk försöker fly från mig. Nej. Vet du vad du... Nej, jag har ingen ammo. Ja. Då får ni väl fly då. Äckliga äckel. Hur stör jag er sån där? Så kan det gå. Är det vatten här? Ja, titta, det är lite vatten. Eller kära. Det var kära. Kom igen, Whippet. Nu skulle vi ta den där grejen här. Kan man göra någonting med de här liksom? Eller är de bara till för att... It needs repairs now. Reparera, Bosse. I'm going. Wait here. Ja, titta. This could work as cover. Oops, sorry. Varför är det stort X där? Week 8, okej. Den var trasig nu. Ja. Är det någon hemma? Hipp, hipp, hurra. Hallå? Hej! Hej! Aj. Gud vad snygg jag är! Tratthård! Yeah, Bosse! Smaka på detta, ser du. Nu får ni smaka gammal ost! Var det någon mer som ville något? Vi tar den här och bara ställer den utanför så kan vi ta och fylla på bensin sen. Hoff. Dropsa. Tack. Det här är en sån där signia som vi skulle förstöra. Break it! Boom! Hallå, är det någon hemma? Hallå? Där var en. Tack så mycket, vad snällt. Jag ville faktiskt upp här. Så det var ju väldigt tacksamt att du... Växla ner den där, ser du? Ditt dumma as! Är du nöjd? Är du nöjd? Du var nöjd. Ja. Up we go. Det borde vara en nisse här bakom oss också. Det är någon som har lagt av en mök eller något, för det är väldigt mycket flugor där, hör jag. Ja, tyst på det. Vi ska klara det här först. Hallå? Fluff. Ja, vatten. Tack så mycket. Jag lånar lite. Smaskigt vatten. Trevligt då. Ja, tackar. Lite skrapp. Hur han får med sig allting, det vet man inte. Han är ett spel med stora fickor. Kan jag få komma förbi här? Tydligen inte. Skulle jag runt här kanske?
Nej. Vad är det? Alltså är det deras sopor som luktar eller låter, heter det? Där har vi nissar. Hej nissar! Och så jävla trummis-dummis där, vet du. Fy fan, vad trött jag blir på er. Nej, nu börjar jag lära mig fightingen i alla fall. Det är otroligt trevligt. Boom. Alltså ditt jobb är så jädra dåligt. Det är alltså ditt jobb att sitta där. I feel sorry for you. Hey, you need a war crier? I do a real good rally. Käften. Boom. Kick it open. Ja, ah, metall. Det här var ju väldigt enkelt. Det är lite läskigt. Och kick it open. Middag. Mer skräp. Skrotus insignia bort. Tackar. Jaha, vart era pumpar då? Jag har lovat mig oljepumpar jag skulle få förstöra. Det där är en kran. Det vet jag. Dödskall... däck. Hopp. Kutta väl tillbaka och se vad vi kan hitta på andra sidan. Vart är alla? Har ni gått hem? Där är ju en till lite sån där bas i basen i alla fall. Det där ser ut som något ställe man skulle kunna gå till. Måste jag springa runt hela fan det till dritten. Jag blev så deprimärt. Alltså jag skulle vilja ha en sån där, ja, tack. Kom igen Max, öka. Yeah. What's that? Hej. Det finns inga kvinnor där, utan alla är män tydligen. Hur liksom blir det fler elakningar? Tänkte rent biologiskt. Thank you. Vatten har vi redan. Hej, hej pojkar! Hur är läget? Aj, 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 aj. Du var en äcklig... äckel. Aj. Förlåt. Jag bara skojar. Okej, kom hit nu. Aj, fel knapp. Jag har inga ammo. Och den där nissen. Hur? Förlåt. Aj. Jag ska bara komma på hur jag dricker vatten. E. R. Q. Det här är vad man kallar jobbigt läge. Jag börjar få taskigt med hälsa.
Nej, det behövs nog inte. Vi kan hälsa hem. Yeah, baby. F, G, R, E, Q, X, Z. Jag vet ju att jag har druckit vatten tidigare. Alt, C, V. Ja, men alltså tratthål. Måste jag kolla kontrollerna igen? Jag blir trött på det här. Nej. Så, tack. Settings. Keymapping. On ground. Kantin. 4. Så enkelt på det. Nej, du får ju dricka ordentligt. Åh, drickta. Tack så mycket. Kan vi fylla på här borta? Otroligt trevligt. Jag var lite rädd där ett tag faktiskt att jag skulle fejla. Men det gjorde jag inte. Så ibland så går det bra för mig. Och så tar vi och fyller på lite vatten. Tackar. Era banditer. Så. Jag får spränga upp skit nu. Där har vi pumpen. Pumpen? Där har vi pumpen och där har vi en sån insignia som ska bort. Måste jag tillbaka hela vägen för att hämta bensin så blir jag väldigt, väldigt upprörd. Nu ska vi se. History Relic. Där hittar vi Only Trade Food for Government Cooper. Okej. Det är någonting från gamla tider där, ja. Hopp. Där sprutade olja. Explosion required. Titta, här har vi lite pryttlar. Thank you. Ra-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da. Så, flytta på det, Max. Boom. Sicken otur för er. Där. Hopp. Då är vi klara här då. Kan jag göra något kul här? Hold break. Okej. Ja, det var kul. Hopp. Är vi klara här nu? Det är vi nog. Så nu åker vi hem. Här fanns en steg. Okej. Den började sparkas ner. Sådär då. Ni får jättegärna... vilka är ni? Hej. Ni är tydligen med mig. Okej. Jag vet inte vart ni kommer ifrån, men trevligt att träffas. Tack så mycket för att ni har tittat. Tryck gärna en tummen upp om ni gillar avsnittet och lämna gärna en liten kommentar. Så ska vi tanka bilen. Ja, tyst på det. Så. Nu är det Whippet. Nu åker vi vidare någon annan dag. Hej!